37. Den börjar snart att vara jorden. Ja, film ja. Vill du ha ett popcorn? Ja, nej, okej. Okay. Du vet, jag känner mig lite kraftig. Jag tror du måste gå. Okej. Okay. För att suga ditt blod! Det var du som var vampyren! Korrekt! Mitt namn är Dracula den andra. Det var alltså du som dödade alla de där oskyldiga människorna! Jag kommer svallra! Jag måste skynda efter honom! Nej, du kan inte vara vampyren. Det är inte sant. Men om du är det, så har jag inget annat val. Jag måste döda dig. Men jag vill bara dricka blod. Nej! Röd substans. Röd substans, det är väl... Vänta ett tag. Röd substans. Jag har det! Har du? Drick det här. Vad är det här? Är det blod? Det kommer du känna. Är det blod? Drick. Det var det godaste blodet jag någonsin smakat. Det var inte blod. Det var... Icas tomatketchup. Hedan efter tycker jag bara det här. Ketchup.